vi bott i Spanien i 9 månader! I dagens video får ni veta vad vi har lärt oss under den här tiden. Vi kommer också berätta om en viktig sak som inte är klar än. Så, varsågoda! Det blir inte riktigt alltid som man har tänkt sig. För oss var en av de största sakerna att David blev tvungen att byta från internationell till spansk skola. Ja, och det var ju kanske det jobbigaste som vi har gjort någonsin, skulle jag säga. Men absolut det jobbigaste under de här 9 månaderna. Och främst för att det gick så snabbt och att vi hann som inte ställa om oss riktigt. Men nu, när han har gått ett tag, så det kunde faktiskt inte ha blivit bättre. Nej, det var en fantastisk upplevelse med en skola som har tagit hand om David, där han har fått lära sig massor av alla de vanliga ämnena, men framförallt har ju hans spanska blivit så otroligt bra på den här tiden. Men också att han har fått stöttning i skolan just med att bli bättre på spanska. Och att vara på en skola som är mer anpassad också för hans behov är ju fantastiskt. Så det blev bra i slutändan. Absolut. Eller vad säger du, David? Hur tycker du att det funkar med skolan? Sí, el cole va muy bien y yo tengo muchos amigos y amigas, pero yo también tengo muchos deberes para hacer. Demasiado deberes. Sí, bastante. Sen nu när vi har kommit till Spanien, då ska vi ju försöka förstå också hur allting fungerar här. I Sverige då vet man ju hur saker och ting fungerar eller var man kan hitta informationen som man behöver. Här känns det inte riktigt samma sak. Nej, verkligen inte. Vi är bortskämda med BankID och andra bekvämligheter som gör det väldigt snabbt och enkelt att göra det mest online. Här funkar det inte på det sättet. Vi kan ju dra ett litet exempel om när vi skulle söka padron. Precis, och padron, det är ju att man liksom är skriven på orten. Och då går man bokar en tid först. Och när man har sin tid, då går man till kontoret. När man kommer till kontoret så möts man bara utanför av en oändlig kö. Helt oorganiserad kö från 4-5 håll. Alla osäkra på vad som händer. Det kommer ut en kvinna lite då och då som säger, är det någon som har bokat tid? Folk skriker lite grann höger och vänster att jag har en tid. Och på något mystiskt sätt så plockas folk in i lokalen. Hade det här varit i Sverige så hade vi antagligen haft liksom en kölapp och så, nu är det mitt nummer, nu är det min tur att gå in och få mitt ärende hanterat. Men i Spanien är det bara kaos. Men det funkar ju till slut ändå. Något som gör en stor skillnad för oss är ju också det här med klimatet. I Sverige på vintrarna, men för David speciellt då, så har det varit bitvis ganska besvärligt. Ja, det svenska vinterklimatet är ju inte perfekt för rullstol och rullator. Så att det har ju varit så att på vintern har ju David kanske varit lite mer begränsad när det gäller att ta sig fram. Han har ju kanske mer suttit i rullstolen och vi har försökt styra honom i snön. Och här är det ju verkligen inte så, utan här kan han ju använda rullstolen och rullatorn året om. Fantastiskt för honom och på raster och sådär också. Det var helt otroligt att kunna använda rullatorn. I Sverige var det ju till och med så ett par tillfällen att han fick vara hemma från skolan för vi kunde inte ta oss fram med bilen. Och har man inte rullstol eller rullator då kan man ju kanske pulsa i snö eller ta sig fram på något sätt. Åka bob, längdskidor. Spark. Det funkar inte så bra med en rullstol i nysnö. Och sen också att vi har pool och att David kan simma och bada. Det är ju stor skillnad för honom. Eller vad tycker du, David, om vädret i Spanien mot för i Sverige? Ja, alltså jag tycker det är så skönt att slippa snö, slippa ta på sig massa så här vinterkläder. Och också att slippa liksom att det ska vara så liksom jobbigt att ta sig fram. Man ska liksom, ja, ni förstår. Och sen att nu liksom bara kunna rulla ut med rullstolen och liksom bara ha plant och liksom en jättebra yta utan något som står i vägen. Ja, och kunna använda rullatorn ute.
Så spanska vädret, tack. Men en sak som är säker, det är att oavsett var man bor så har man alltid en vardag. Och så här tycker jag att min vardag känns. Och så här tycker jag att min vardag känns hela tiden. Ja, och så här tycker jag min vardag ser ut. Alltså du skämtar! Läxor igen! Alltså mamma, du kommer inte att tro mig. Gissa vad jag fick? Jo, läxor igen. Palla! Ja, 3:e gången gillt. Läxor, läxor, läxor. Och en sak som är väldigt viktig som inte har blivit klar, det är ju våran residencia. Och residencia, det är ju egentligen att vi är bosatta i Spanien. Ja, vi visste ju att när vi kom ner hit så trodde vi att i och med att jag skulle jobba på distans, Anna inte skulle arbeta, så visste vi att vi skulle behöva en sjukförsäkring för att kunna bli residenta. Men vad vi inte hade räknat med där var att det egentligen skulle vara omöjligt för oss att skaffa en sjukförsäkring på grund av Davids handikapp. Så att det som stoppar oss just nu, det är att vi kan inte teckna en sjukförsäkring för David. Det går åt rätt håll, men vi berättar mer i en annan video, tror jag. Ja. Däremot är jag väldigt glad att vi inte visste det här innan vi flyttade, för då hade nog kanske flytten inte blivit av. Nej. Jag hade nog tänkt att vi inte kunde flytta till Spanien. Men det här är ju den stora skillnaden med flytten.